Hej fröken. Okej. Mhm. Mm. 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 Tja baby. Ta den då. Jag tar den då. Kan du ta den? Ja. Mm. Mhm. Mhm. Gullig tjej. Ja, ska du säga något till din matte då? Ska du säga hej? Nej, jag har inte tid. Nej, jag har inte tid. Jag ska fånga den där grejen. Ja. Mm. Mm. Idag är det inte rosa, idag är det blått. Mm. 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 Mhm. Är du en söt tjej? Är du en söt tjej? Ja, är du det? Hej gumman. Matchar dina ögon. Mhm. Okej. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Måste vi nog stänga av så inte det blir... Jaha, okej. Oj, vad det klias. Mm. Ja, du får lite uppmärksamhet där. Ja, då måste man ju vara besvärad. Mm. Mm. Tjing tjong. Ska du säga hej till Matte nu då? Hej Matte! Jag har inte tid. Mm.